Efterlängtade, välkommen till Köping, är äntligen tillbaka i TV-rutan. I Kanal 5-programmet, som sänds på tisdagarna, får tittarna möta några av Sveriges mest älskade TV-personligheter i form av vännerna på gruppboendet i Köping. Förra säsongen bjöd på massor av härliga och kärleksfulla ögonblick, som nådde sitt crescendo när Mats Halvarsson friade till sin älskade Sofia och fick ett ja till svar. Men programmet skildrar även livets baksidor. Linda Hammar förlorade fästmannen Lars-Åke och sörjde förstås hans bortgång djupt. Hon berättade öppenhjärtigt om saknaden efter sin älskade och mindes också tillbaka på deras allra sista samtal. Samtidigt har Linda hela tiden talat varmt om sina vänner i Köping, som i den svåra tiden ställt upp för henne. I tisdagens avsnitt av Välkommen till Köping fick tittarna se ytterligare ett fint exempel på det. Där fick vännerna åka på kryssning till Helsingfors, och på båten väntade bland annat fest, konsert och karaoke. Det blev helt klart en fantastisk kväll, och kanske toppades den när en av Lindas stora favoriter, artisten Nanne Grönvall, klev upp på scenen. Samtidigt berättade Sofia för tittarna att de hade förberett en liten överraskning till Linda efteråt. Då skulle hon nämligen få träffa Nanne Grönvall i egen hög person. Den folkkära artisten både samtalade och sjöng med Hammar och vännerna från Köping, som alla efteråt var helt nöjda med besöket. Linda Hammar berättade att hon var glad efter att ha fått träffa Nanne. Jag fick sjunga med Nanne Grönvall. Det var en ära. Nu är drömmen uppfylld, säger Linda Hammar i programmet. Vännerna steg sedan även i land i Helsingfors och det blev en underbar utflykt för alla. Den här resan har betytt jättemycket för mig. Man behöver lite nystart. Jag har fått det, kan man säga, säger Linda Hammar. Jag tror Linda behövde få vara med oss och ha roligt, säger Sofia sammanfattningsvis i programmet.